Säg hej mammas skinka. En sista önskemål på vägen här. Har jag? Jo, jag får den nu då innan. Wow. Jag ska sätta vitost. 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 Feta ost. Vitost. Alltså, det är inte bra. Hon är sugen på att äta vattenmelon. Ja. Lådorna, allt. Du får stryka hjärnestöket, det är bara trångt att kolla allt. Har du kommit ordentligt? Den där tassen som du vet att jag mormor vill säga hej. Men det är jag själv, jag orkar inte hålla det så här. Okej. Hon har blinkat lite till tidigare. Mamma sa att säga hej. Hej. Do. Re. Va? Som kans min. Det driver. Ska döda honom.